Dahlia. Kom igen, publiken! Dahlia, vad säger du om det här då? Underbart. Jag kan nästan säga att ni slog Göteborg alltså. Det tar emot va? Ja. Men så var det. Ekeby slår Göteborg. Jag tycker det är härligt ändå. Härligt. Härligt. Ja, vi får väl börja med att säga stort grattis. Du har vunnit Idol 2016! Du, när du hörde de orden sägas i Globen där för dryga veckan sedan, vad hände i dig då? Jag fattar ingenting. Jag fattar ingenting. Trodde du att det var sant då? Eller trodde du att de sa fel? Eller vad? Nej, alltså det tog bara lite så här extra tid att fatta typ. För jag trodde att det skulle vara Rebecca som skulle vinna faktiskt. Så, ja. Ja. Men du tog det? Jag tog det. Ja, bra jobbat. Hörru du, vad händer liksom efter? Vi vet ju allihopa att du ska åka till Amerikat. Gillar ni det eller? Du ska dra över till Los Angeles. Och vad händer där? Och vad händer sen? Vad händer när man har vunnit idag? Alltså, vi håller ju på med den här turnén nu. Sen efter det här är klart så blir det USA. Och sen efter USA så blir det en till Sverige-turné. Och kanske vi kommer tillbaka hit. Yes! Yeah! Yeah! Vill ni det? Yeah! Då var det klart. Ja, vad härligt. Du har haft en jättelång resa. Du har ju en livslång resa framför dig nu. Japp. Japp, så är det med det. Yep. Hörru du, du är också flitig på sociala medier. Är det Instagram man ska följa dig för att få bäst koll på läget? Snapchat! Snapchat! Ja, du är en bra snapchattare. Ja. Ja, brukar du köra med så här lite hundnos och öron som... Det händer väl ibland. Det händer ibland också. Vad härligt. Jag tänkte att vi också med det skulle ta en sån här snygg bild till Instagram. Ska vi tända lamporna igen eller? Yeah. Kom igen, upp med dem! Då kör vi armarna i luften och säger... Ja, magiskt. Någon som vill vara med på min Snapchat? Yeah! Jag brukar alltid checka vilken stad som skriker högst, men jag tror det är här faktiskt. Okej, vänta. 3, 2, 1, då. Alltså ni är galna alltså. Stort tack Leon, du ska få komma tillbaka upp hit. Men för nu ska du få en sån här jätteapplåd igen. Kom igen.